Ja, så nästa punkten är ju pella till. Mer pella. Är inte det bra? Jag vet inte, är det det? Jo. Men nu har vi pratat, alltså vi har kommit i närheten av inre omställning. Så för det är mycket i miljörörelsen handlar om liksom den yttre omställningen. Hur kan vi ändra vår kollektiva energisystemen och transportsystemen och sådär. Och du skulle, om jag förstod rätt, prata lite inre omställning. Men det kanske blir någonting annat. Man vet aldrig. Nej, man vet aldrig riktigt vad det Nej. Blir. Nej. Nej. Det kanske är inre, det kanske är yttre, det kanske bara hänger ihop. Jag brukar hänga ihop med dig. Ja, tack. Varsågod. Tack. Vad fina och bra ni är. David och Archie och alla. Tack, vad fint. Fint vi har gjort här. Jättebra. Det här är ju det bästa sättet tycker jag att fira Overshoot Day som infaller idag. I alla fall för Sverige. Så om alla konsumerade som svenskar så skulle vi ha konsumerat upp nu det som jorden varje år producerar. Och resten av året så får vi liksom leva på att vi hugger ner mer träd än vad som växer upp och fiskar upp mer fiskar än vad som föds och bryter ner matjorden och sådär. Som tur är lever inte alla som svenskar, men det är ändå så att jordens sån overshoot day, den inträffar väl någonstans i augusti och den varje år tidigare på året. Och vårt system driver ju liksom mot det. Det här är liksom inte nytt. Det har ju vi vetat väldigt, väldigt länge. Men ingenting grundläggande i systemets drivkrafter har förändrats. Och när vi börjar se konsekvenserna av det här så säger vi, men stopp nu liksom. Hallå, vi måste ändra på det här. Detta är livsfarligt. Hallå, ni som har makten, ni måste göra någonting nu. Och det har vi också gjort länge ju. Men nu är det ju som att vi lever i ett samhälle som där dissonansen blir så otroligt tydlig. När vi lägger våra gemensamma resurser på att bygga nya flygplatser samtidigt som vi pratar varje dag om effekterna på klimatet, där responsen från samhället på det som vi alla nu på något plan liksom går med på är sant är så totalt otillräcklig eller rent destruktiv. Och det blir så intressant när vi är i en kris nu, och jag hörde att ansvarig matminister då, landsbygdsminister Jenny Nilsson, hon sa att ja, vår beredskap är god i Sverige, och visst, det kan bli så att hyllorna i butiken blir tomma och så, men då kan vi använda restaurangernas lager. Ja, det var skönt att höra att vi kommer klara oss bra. Alltså man har ju gått till en restaurang många gånger, eller hur? Och det har ju alltid funnits mat där. Så att det ska nog ordna sig. Alltså någonstans så blir samhället en fars, en satir. Man kan inte ta det på allvar längre. Och jag tycker det var så spännande det som ni skrev där. Att vi lever liksom i en förvirring, en dissonans. Vi kan inte hålla allting samtidigt. Och vi befinner oss i det som Charles Eisenstein ibland kallar för space between stories. Martin pratade förut om vilka berättelser som vi lever i och som vi formar våra liv efter och vad vi håller för sant och viktigt och sådär. Och nu så lever vi i en berättelse som vi börjar sluta tro på. Men den berättelsen som kan komma efter är fortfarande inte synlig. Och det är ju ett ställe som är ganska jobbigt och slitsamt att befinna sig i, och särskilt att veta vad man ska göra om man tänker att man måste göra någonting. Det är ett tillfälle där vi liksom kanske måste släppa taget om sånt som har varit viktigt, sånt som har varit sant, utan att vi riktigt vet vad vi kan hitta istället.
Och jag tänkte bara visa några bilder om vad det kan vara att jobba med omställning i det läget. Men var är min... Var är den? Där. Kanske sådär någonting, va? Det ser ni. Ser ni Ankan? Ser du Ankan, Martin? Ja, bra. Okej. En av mina... Det gäller i det där läget att man har bra kompisar. Man kan inte göra omställning själv. Man måste ha kompisar. En av mina bästa och äldsta omställningskompisar heter Annette. Jag tror hon är här någonstans. Hon brukar säga att ah, men vi är som gummiankor. Liksom. Vi är där ute, mitt ute i floden. Och vi har inte så jäkla mycket kontroll. Vi kan bara åka med i det som händer. Och så är det ofta att jobba med omställning. Man jobbar under omständigheter som ingen annan skulle gå med på. Eller som man inte trodde var möjliga. Och för att visa en bild till då. Så är det här några år sedan när jag var med i en internationell hubbträff. Så att det som är det fina med omställningsrörelsen. Det är ju att man alltid är i ett större sammanhang. Man har sin lilla omställningsgrupp. Man har sitt stora omställningsnätverk och man har faktiskt också en världsvid global rörelse som jobbar efter samma logik som man gör själv. Och det där är ju någonting fantastiskt. Och det här var i Köpenhamn som vi samlades och till min enormt stora förvåning så var hela mötet med människor alltså från hela världen då som pratade omställning. Hela mötet försiggick i ett garage. Så här såg det ut där vi hade mötet. Ja, jag vet inte hur det blev så här faktiskt. Vi satt där i 2 dagar. Alltså det är september, det är Köpenhamn. Det är inte så jättevarmt heller. Och ni ser den där dörren där som är till för att bilar ska åka in. Där kommer alltså då Rob Hopkins en dag senare än alla andra. Så en lång figur med stora öron som tittar in. Och jag tänkte så här, vad är det han ser här? Och hur tolkar han det som händer nu? Och så tänker jag, ja, men det är så här det kommer vara. Vi kommer behöva bedriva ett jättesvårt eller omöjligt arbete under förhållanden som är liksom helt tokiga, helt galna. Och vi bara måste göra det i alla fall. Ungefär som gummiankor. Under förhållanden som vi egentligen inte har erfarenhet av. Vi har inga ramar, vi vet inte riktigt. Vad som händer eller vad som är sant. Men vi har någonstans en längtan ändå efter någonting. Och vad händer om vi tar den där längtan på allvar? Om vi försöker skapa det som vi inte ännu kan se. Om vi försöker göra det trovärdigt. Hitta en riktning och håller den. Även om det är svårt. Det är det som är rörelsen. Den rörelsen som den här ankan också befinner sig i. Det som vi blir berörda av. Det som håller oss igång i rörelse tillsammans. Och jag tänkte avsluta genom att läsa faktiskt en bit av en Hopi-profetia. Jag såg att det har pratats lite i chatten här om urfolks erfarenheter. De har ju liksom varit med om kollapser. Många av dem. Och den här profetian, den var inspirationen för omställning Värmdö. Då det begav sig. Man får ju också tänka sig att ja, det blir inte alltid som man har tänkt sig. Man börjar med omställning Värmdö, men sen så var det svårt och besvärligt. Och då, nu kommer någonting annat här på min skärm. Kinesiska röda blommor. Ja, härligt. det är inte min. Ser ni den? Ja, jag vet inte. Jo. Alltså man börjar med omställning Värmdö. Och sen så funkar det. Det tar emot liksom. Det blir inte som man har tänkt sig. Och så blir det omställning nordöstra Ingarö. Sen. Och nu är det omställning Värmdö igen. Och så där är det. Floden flyter. Man får bara hänga med. Nu i alla fall. Jag avslutar med en Hopi-profetia. Du har sagt till folk att
Det är 11:e timmen. Nu måste du gå tillbaka och berätta för dem att detta är timmen och det finns saker att ta hänsyn till. Var bor du? Vad gör du? Hur ser dina relationer ut? Var är ditt vatten? Känn din trädgård. Det är dags att berätta din sanning. Skapa din gemenskap. Var goda mot varandra. Och leta inte utanför er själva. För efter en ledare. Det finns en flod som flyter mycket fort nu. Den är stor och snabb. Och många kommer att bli rädda. De kommer att försöka hålla sig fast vid stranden. De kommer att känna att de slits isär. Och de kommer att lida mycket. Men vet att floden har sin riktning. De äldste säger att vi behöver släppa taget om stranden. Ta oss ut mitt i floden. Hålla ögonen öppna och huvudet ovanför vattnet. Och jag säger, se vem som finns där med dig. Och fira. Vid denna tidpunkt ska vi inte ta någonting personligt. Minst av allt oss själva. Den ensamma vargens tid är över. Samla er. Bannlys ordet kamp från din attityd och din vokabulär. Allt vi gör nu måste göras som en hyllning. Vi är dem vi väntade på. Underbart, Pella. Vi är sannoliken de som vi har väntat på. Ja, den här kampmetaforen och kampspråkbruk. Ja, om vi kan göra det som en hyllning så har vi vunnit mycket. Finns det några frågor i chatten? Vi har en minut om det finns en fråga till Pella från folket. Om jag kan dela texten, finns det? Om jag kan dela texten. Ja, den är egentligen på engelska och jag har översatt den. Jag lägger min översättning här i. Ja, där kom det. Precis, där kom en link såklart från Eva. Tack Eva. Jag kan dela också texten i chatten sen. Det har kommit en fråga. Pella, hur skapar vi gemenskap under fysisk distansering? Hälsningar Mia från Finland. Mm. Det är den vi funderar på nu, ja. Alltså så här, tror jag. Som ni gör nu. Och där vi kan vara människor fast vi bara... Alltså det är någonting svårt. Ja, det är det vi måste, tror jag, också erkänna. Att det här är någonting svårt. Att skapa relation när man har en skärm framför sig. Det är någonting svårt. Och då måste man ägna tid åt det. Och det gör man såklart kanske inte så bra när vi är så här jättemånga som vi är här. Men att vi när vi har såna här möten också delar. Ja, men hur är det? Hur mår du? Vad behöver du? Vad är viktigt nu? Så här, att vi får vara människor. Att vi fokuserar och inte bara på görandet som jag var inne på förut. Utan även på varandet. Mm. Precis, jag kan koppla på det med till exempel hur omställningsnätverkets styrelse arbetar. Vi förra perioden så träffades vi inte fysiskt en enda gång. Man mår ju bra av att träffas fysiskt, men nu har vi gjort det en gång. Men annars bedriver vi vårt arbete på distans. Och vi börjar med delningar och vi avslutar med delningar. Och där kan man skapa gemenskap även digitalt. Det hjälper såklart om man har träffat face to face också. Även i andra sammanhang där jag medverkar med Torsten till exempel i Byakademin, då pratar vi, då har vi pratat i 3 år varannan vecka ungefär. Och då har vi skapat en väldigt stark gemenskap där. Så det går absolut att göra det. Och det är ungefär samma kanske som med fysiska möten, man får ut det man ger. Så om man kommer in med hela sig så kommer man ut starkt av vilket möte som helst.